Du kanske vill att varje elev ska bidra med en eller flera länkar eller bilder eller observationer. Och du vill ha alla observationer i en snygg form och så att samtliga elever kan ta del av dem. Då ska du använda dig av databas som finns som ett verktyg. Och då lägger vi till verktyget databas. Och här ger vi ett namn. Det kan vara bra att tillåta kommentarer till bidragen. Under tillgänglighet så kan du bestämma under vilken period är det möjligt för eleverna att lägga till bidrag. Och i de två andra så definierar du när det är möjligt att bläddra, när man alltså kan läsa i databasen. Du kan också ge vitsord, du väljer kategori och väljer vilken typ av utvärdering. Om poängsättningen inte fungerar så då ska du försäkra dig om att inte utvärderingstiden är begränsad. Ta alltså bort krysset. Nu finns det inga fält ännu och därför måste du skapa fält. Med fält menas alltså vilka kolumner eller rutor som eleven kan fylla i. En länk behöver en ruta, en beskrivning behöver en ruta och så vidare. Så jag börjar med att lägga till en länk. Jag vill också ha en bild. Och här ska jag definiera vilken storlek. Och det är väldigt viktigt att du lägger in storlekar här. För tar man en bild som är många tusen pixlar bred så kommer det att fylla hela rutan. Så det jag vill visa ett enskilt bidrag så kan höjden eller bredden vara högst 400. Har jag en lista så kanske 150 räcker bra till. Därefter kan jag kolla mallar. Och mallar är alltså sättet enligt hur listan visas. Och det här kan ändras. Men vi börjar med att lägga till ett bidrag. Och så här ser det ut då vi visar ett enskilt bidrag. Och så här ser det ut då vi visar en lista. Då går vi till eleven och eleven öppnar. Eleven kan inte ändra på mallarna eller på något annat utan kan enbart lägga till bidrag. Så här ser listan ut. Och här kommer då allas bidrag att samlas. Därefter kan läraren gå in på de enskilda bidragen och utvärdera samt ge kommentarer.
Därefter kan läraren gå in på vitsord och få ett sammandrag av alla vitsord som getts för databasinläggen.